Hej på er! Nu är det äntligen dags för nästa avsnitt av Vegan-TV. Och idag tänkte jag prata lite om 5 vanliga myter om veganer. För som vegan får man höra ganska många förutfattade meningar och fördomar som kanske inte alls stämmer. Och då är det väldigt bra att ha några riktigt bra svar på tal. Så nu kör vi igång! Myt nummer 1 är att veganer får i sig alldeles för lite protein. Det är inte alls sant. Som vegan får man ofta höra: får du i dig nog med protein, du ser lite trött ut. Och då kan man med all säkerhet svara: japp, jag får i mig allt protein jag behöver. För det är nämligen så att protein finns i alla livsmedel i princip. Många tror att kött är det enda sättet att få i sig protein, men det stämmer inte. Det finns protein i allt från bönor till grönsaker, till frukt, till nötter. Så länge du äter en lagom mängd och varierad kost så kommer du få i dig det du behöver. I västvärlden finns det nästan inga dokumenterade fall av proteinbrist, utan det handlar mer om länder där det råder svält. Så det kan ni dra till med nästa gång någon frågar hur mycket protein ni fått i er. Myt nummer 2 är att alla sojaprodukter som veganer äter bidrar till skövlingen av regnskog. Och det är väl egentligen en sanning med modifikation, för det är faktiskt så att man skövlar regnskog för att odla mer soja. Men då är det så att 80% av den sojan som odlas går till djurfoder, som alltså är till boskapen som ingår i köttindustrin. Och de 20% som går till annat är ofta miljöcertifierad och kontrollerad sojaproduktion. Om du till exempel kollar på ditt tofu-paket eller sojakorvpaket så är det ofta så att man kan se en liten sån här miljömärkning i hörnet. Så det är faktiskt köttindustrin som bidrar till skövlingen av regnskogen och inte vi veganer som äter tofu eller sojakorv. Så det är så. Myt nummer 3 är att det inte går att träna och vara vegan. Det här stämmer absolut inte. Vi har en lång rad med framgångsrika idrottsmän som varit veganer. Kolla bara på Carl Lewis, löparen som har vunnit 8 olympiska mästerskap. Eller Keith Holmes som har varit världsmästare i boxning. Det finns också flera typ tennisspelare, maratonlöpare, Ironman-vinnare och så vidare som varit veganer. Så att det kan man säga att det är dokumenterat att det inte stämmer. Om man ska träna och vara vegan så är det däremot viktigt att man får i sig lika mycket energi som man gör av med. Men det handlar inte om man äter kött eller inte. Det går jättebra att inte äta kött och idrotta samtidigt. Myt nummer 4 är att det skulle vara dyrare att vara vegan än köttätare. Det är det definitivt inte. Visst, om du varje dag äter massa fake-produkter såsom sojakorv, sojaost, sojgurt och så vidare så kan det bli lite dyrt. Men om du bara använder det ibland och fokuserar på basvaror såsom bönor, linser, gryn, pasta, ärtor och andra veganska basvaror så kan jag säga med all säkerhet att dina matkostnader kommer gå ner. Speciellt om du vill äta ekologiskt kött eller bra kött så kommer du se stor skillnad på din budget. Myt nummer 5 är att det skulle vara onaturligt att äta kött. Och det kan jag säga att nja, det är det nog inte. Med tanke på att människan historiskt sett har levt på en växtbaserad diet med inslag av kött när vi väl har fått tag på det. Men det är bara att kolla på typ våra kroppar. Vi har inga klor eller huggtänder som andra rovdjur. Och vi skulle inte ens kunna äta rått kött utan vi måste tillaga det för att inte må dåligt av bakterierna. Så det är inte vad jag skulle kalla ett bra rovdjur. Och dessutom, hur onaturligt är inte köttindustrin i sig? Eller typ att dricka mjölk från en ko som egentligen ska gå till kalven. Vad är det som gör att det är naturligt för oss att dricka den? Nej, men det är en liten tankeställare. Så, det var mina 5 myter om veganer. Jag hoppas att ni fick några bra argument att använda er av i framtida vegandiskussioner. Och några tankeställare som sagt var.
Nästa vecka ska jag prata lite om hur det är att äta ute eller på middagsbjudningar som vegan, vilket kan vara lite tricky, så missa inte det. Annars så önskar jag er en fantastisk vecka, så hörs vi sen helt enkelt. Ha det gött!